när du reser på turné. Ska du ta bronsol? När du väntar på entré. Ska du ta bronsol? När du sjunger din kuplett. Ska du ta bronsol? När det regnar skvätt på skvätt. Ska du ta bronsol? När du går i skog och mark, eller går till folkets park, eller bara sitter stille, eller liksom friskar till, säga vad man säga vill. Hälsan för halsen, bronsol! Hur får ni så läcker figur? Jo, det man har fått av en givmild natur, det kan man än mer markera med lova, med mera. Loas sunnlig grepp utan söm, tunn, elegant märkeskvalitet till sensationellt lågt pris. Säg flickor, hur kan ni så kära och små? Ja, det är väl inte så svårt att förstå. Vi lockar ju blickarna era med lova, med mera. En ovanligt hållbar sömlös strumpa i mellanprisläge. Loas 2,10 för både dags- och kvällsbruk. Säg flickor, hur får ni en gyllene ring? Ja, det är så enkelt som alls ingenting. Vi får er att kapitulera med loa, med mera. Kommer landa, du frisk med toj, frisk med toj. Ta toj och börja tugga, det rinar och det friskar upp. Toj är så billigt och lätt ha till hands, som en dans, tänderna på glans och munnen som känns snustorr. Kommer i en toj fint form, tuggandet sätter för nerver pung. Ta en toj, ta ett lugn, ett tojpaket i fickan, det hör till välkläddhet. Det vet mannen som har stil och hon är det. Tugga toj. För jämnan efter maten toj. Passar det att tugga toj. Munnen blir snabbt ren och frisk igen toj. Smaken den bara länge än. Och efter bion, det håller jag toj på. Får du nog en toj frisk fuskar och se. Ungdomens anda blir frisk med toj. Ungdomens anda blir frisk med toj. Frisk med toj. En kvinna vill ha er och lyd mina visdomsord. Ni får framgång hos flickan som ni har kär, och därmed är er lycka gjord. För det första behöver vi en riddarvakt. Vi vill ha oss en överman som är storleken större, det är villigt sagt, som allting vet och allting kan. För det andra så fordras att ni doftar frisk, som en fläkt ifrån skog och mark. Späda kvinnor kan sväva i ett molnchanel, men ej en man så stor och stark. Mum for men, hör upp nu vad jag sa. Mum for men, en bild ni ska ha. Mum for men, som rullar på frisör, som stannar på er hela dygnet runt. Vad bra! Mum for men finns att köpa i varenda shop. Skaffa hemmen och rulla på. Det går lätt, det går snabbt, och ni kan skriva upp att ingenting går upp mot mum for men. Nå, lilla Gittan, vad var det nu som är så bra för halsen? Emser. Det är gott. Korv. Det lenar. Honing. Emser. Det är välgörande. Statsmissionen. Det är gott, lent och lindrande.